56-arna, ni känner till dem. 56-arna. Idrottsgenerationen. Den tillhör jag. Det är Björn Borg, det är Steinmark, det är, ni vet, Wassberg, Franken, Linda och jag. Nej, men det bästa med att tillhör den generationen, det är faktiskt att de är ju föredettingar idag. Eller hur? Medan jag då har hela min idrottskarriär framför mig. Jag håller på att fundera vad det ska bli. Det vet jag inte ännu. Sittcurling har jag funderat på. Lagom ambitiöst. Man sitter här i korgstolar drivna av kolsyreis. Jag ska bli såpaskådis. Ska bli, ingen kommer märka någon skillnad på någon annan. Jag har redan övat in den viktigaste grejen. Och det är under vignetten. När man ser ansiktet och namnet står så under. Jag har världens bästa min. Tänk nu att det är en melodi. Och så, boom, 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 boom. Nej, jag vet inte. Internet är ett jättebra ställe för att knyta nya kontakter. Faktum är att jag är lite trött idag. För jag satt uppe hela natten i natt. Jag hade cybersex med en dyslektiker. Alltså, det var nog mitt livs mest frustrerande upplevelse. Men till slut orkar jag inte sitta där längre, så jag fejkar min orgasm. Jag skrev så, oh, marken skälver, punkt. Det är kul man får komma ut och uppträda så här. Och har uppträtt här nu på helgerna med Ali Hussein. Man får gå på de här heta inneställena liksom. Och liksom man kommer in på de här coola. Jag var på det här stället borta vid Stureplanet. Spybar. Och jag tänkte, åh, här kommer alla tunga kändisar vara. Liksom. Och man kommer in där i foajén. Och det första man ser, det är liksom Johannes Brost, Paolo Roberto och Billy Butt. Och man tänker, anledningen att det kallas för innestället är att alla som är där har suttit inne i minst 2 år. Alltså. Nej, men man märker att man blir äldre. Visst gör man. Det händer saker. Det kommer nya artister. Det märker jag. Va? Cardigans och Robin och all de här nya som kommer. De åker ut till USA och Japan. Och då inser jag att jag är så fruktansvärt gammal. Att jag minns när Hep Stars var i Afrika. Ja, det är pinsam kunskap idag. Ja, men sådär är det. Och sen tycker jag inte allting blir bättre. Det tycker jag inte. Porrtidningarna har blivit sämre. När jag var tonåring, det var porrtidningarna små och behändiga. Såhär. Man kunde lätt få in dem i Arngotte, så om det kom någon, va? Och de hette kul saker. Såhär. Riff och raff och piff och puff, ni vet det. Och idag är de gigantiska och heter Aftonbladet söndagsbilag. Va? Jag vet inte. Man frågar, är det en förbättring? Man bara undrar. Alltså det är så. Och sen en annan grej jag retar på. Niandet har ju kommit tillbaka. Har ni märkt det? Här har man växt upp med dureformen. Och nu plötsligt är det tillbaka. Vill ni ha den inslagen? Och vill ni prova? Vill ni ditt och vill ni datt? Och jag säger mig en gång. Jag tar det där lite personligt. Jag vet hur jag ser ut. Jag vill inte tilltalet som om jag vore flera personer. Just det. Jag blir lite aggressiv i de lägen. Jag bara nämnar det, okej. Nej, men det är sådär. Men å andra sidan, kläder och sånt där. Jag orkar inte springa i affär och köpa. Det handlar på påstående. Jag ser att många av er gör det också. Ja, vad fan spelar det ingen roll, eller hur? Men har ni märkt det med påstående katalog? Nu kommer sommarkatalogerna vid jul. Har ni märkt det? Då vet man inte ens vilken storlek man har på sommaren. Det är ju så. Va? Man har ju hel vårddepressionen framför sig. Kan ju slå på 10-15 kilo och så, va. Och sen i maj då när man säger lite vartåt det lutar så där, då är allting slut.
Ja, men jag tror man kan lära sig mycket av indierna. Särskilt om man jobbar här i Sverige typ med serviceyrken eller marknadsföring och försäljning. Så man kan lära sig jävligt mycket. För de är otroligt service-minded i Indien. Enormt. Särskilt de här killarna på marknadsplatser och sådär. De har allt man kan tänka sig. Precis allt. Och något de inte har, då säger de att de har det i alla fall. Ja, men det är fantastiskt. Jag var på en sån här grönsaksmarknad i Bombay. Och den här grönsaksinnen, han hade allt man kan tänka sig. Alltså. Så gick fram till honom en morgon och skulle testa honom. Och sa, excuse me, do you have motorblock? Han bara tittade på sig, motorblock. Jag sa, yes, do you have motorblock? Så, wait a minute. Och så sprang han runt och så frågade alla killarna på hela marknaden. De bara skakade på husen. Motorblock. Då kom han tillbaka till mig 2 minuter senare och så tittade han på mig och sa, motorblock, kan vi inte imorgon? Alltså det är fantastisk service alltså. Jag vet min mamma, hon skulle köpa någon sån här sidentyg och sy någon klänning och sådär. Hon frågar killen på marknaden, är det här nu siden? Är det siden? Och killen säger, yes, the same. Ja men är det siden? Och då säger han, yes, the same, but little different. Alltså the same but little different. Det måste vara det enda landet i hela världen man kan säga så. Alltså. Men så har jag varit här i Stockholm idag på dagen. Och gått runt och inte haft något att göra. Så där, och var på en fin affär här borta vid Stureplan. Och kollade på en jacka. Och jag frågade den här Stockholmsexpediten. Så här, är det här läder? Är det läder? Och hon tittade på mig och sa, ah, typ. Så det är inte så stor skillnad som man tror alltså. Det bästa med stand-up comedy är att man får resa. Förra året så var jag i Hurva. Och sen var jag i Hjärup. Hej, är det skåningarna? Det är små byar i Skåne det här. Hurva har en marknad. Hurva marknad, jag fick komma dit där antagligen så... Jag tror grisen ställde in. De har gissat vikten på grisen. Grisen har fått ett bättre gig. Skulle sitta i kändispanelen hos René eller något sånt där. Så jag fick komma dit. Det är ett härligt ställe. Ja, men det är faktiskt rätt schysst. Charmig dialekt har de. Det är lite grann som de har haft den enfaldige mördaren som talpedagog. Jag sa, de har fört min motorcykel. En korv utan senap. Jo då. Härliga ungar. Jag älskade ungarna. Och som de hämtade ur flugornas herre allihopa. Och så, döda grisen. Och ni vet, när föräldrarna är så där mystiskt lika varandra till utseendet. Man börjar tänka, oj. De kanske har rationaliserat lite grann här ute. Så alltså, ord som pappa och morbror, det är två ord för samma sak. De har sådana här släktträd som bara är en enda gren. Nej, jag ska inte snacka skit. Det var ett fint ställe, Hurva. Härligt namn. Hurva. Jag tar med som en uppkastning, ett ortnamn. Hurva! Intressant grej där. Hjärup. Det låter lite mer som det där lilla kräket. Som kommer efter det första stora. Om ni lyssnar så. Hurva! Hjärup! Jag säger det enda man kan titta på svensk tv. Det är nästan bara på film. För de är ofta rätt dåliga, de här amerikanska filmerna. Men de är så overkliga också. Är det inte det? Man ser en sån här romantisk thriller med Sharon Stone och hon glider fram till Michael Douglas liksom och tittar honom djupt in i ögonen och säger, du, jag har inga trosor på mig ikväll. Och allt är fixat. Liksom. Sånt händer ju aldrig i Sverige. Alltså. Jag vet inte hur många gånger man har stått på något diskotek med någon tjej, liksom, bla bla bla, man tänker, nu får det hända något. Och så säger man det, du, jag har inga kalsingar på mig ikväll. De blir bara förbannade. Alltså det. Nej, men det som är bra med amerikanska filmer det är att de är så förbannat bra översatta. Jag såg den här snuten i Hollywood på svensk tv med Eddie Murphy. Och det är en sån här biljakt, de kör som idioter. Så här, och Eddie Murphy ropar, man, you're driving like shit. Då står det i den svenska texten, du kör som en hönsröv. Man kan tro det är Bruno Wintzell som sitter där och säger, hönsröv. Och på dansk tv, där är de bra på. Vi säger på dansk tv nere i Skåne. Och där är de jävligt bra på översätt. Det är så Die Hard på dansk tv. Och Bruce Willis håller på och säger, holy shit, hela tiden. Då står det i den danska texten, på fullt allvar, så står det, kors i röven.
Som holy shit alltså. Det borde stå indiskt koskit eller något istället, det är helt klart alltså. Nej, jag är väldigt intresserad av datorer i och med att jag är en nörd. Så jag blev jätteglad nu i somras när det var ett företag nere i Skåne som lovade mig sommarjobb. Och de lovade att jag skulle få jobba med datan. Så jag tänkte, ja, äntligen ett statusjobb. Så, det visade sig att det var en kille som hette Datan Milosevic som packade gurkor. Det var synd att det inte funkar. För jag tycker att vi yngre människor, vi ska inte bara sitta på våra skärtar hela sommaren igenom, utan att vi aktiverar oss. Som förra sommaren igen så reste jag runt ute på den skånska landsbygden och inseminerade sperma i kor. Ni vet det där med gummihandsken och en så. Och det höll jag på med säkert 3 veckor. Sen var jag tvungen att sluta för en bonde fick syn på mig. Jag måste fråga, känner ni ibland att ni bluffar er fram genom livet? Jag får det, du måste ju känna det. Jag känner det jämt och ständigt. För jag är ingen intellektuell människa, det kan man inte säga. Jag tycker inte om att läsa. Jag tror det är för att när jag var liten så blev min hund överkörd av bokbussen. Tror du har. Och sen så, jag var aldrig särskilt bra i skolan heller. Jag hade rätt jobbig skolmiljö. Så här i efterhand så har jag börjat inse att jag var nog inte så populär som jag trodde att jag var. Jag minns en gång i 3:e klass på roliga timmen. Då skulle vi leka gömma nyckeln. Så då fick jag gå ut ur klassrummet. Och så fick jag räkna till 1000. Och sen när jag kom in igen så hade de andra åkt på klassresa. Så det kanske var en signal. Jag vet inte. Nej, men jag tycker inte om att läsa. Men jag är den sortens människa som aldrig kan erkänna om jag inte har läst en bok eller sett en film. Så jag liksom fuskar och jag gör det så dåligt. Folk frågar, har du läst Vildanden? Ja. Wow. Vad fan vet jag? Det var så pinsamt. Det var en journalist som frågade mig om jag hade läst Slakthus 5. Och så sa jag, nej, jag måste först läsa ut 4:an. Men annars shopping, det är ångestdämpande. Visst är det det? Ja, säger damerna. Nu var grabbarna tysta. Till och med du var tyst där en stor dag. Nej, men jag ska ge karlarna ett litet tips här. Det är mycket roligare att shoppa om man går in i affärerna. Ja. Mycket roligare än stuten för 2 timmar och säga, var är hon, var är hon? Så. Nej, ingen större action i det. Nej, men jag har faktiskt personlig erfarenhet av att shopping pigga upp. För några år sedan då hade jag en riktig depression. Och då tänkte jag, nu ska jag shoppa rejält så, ni vet va. Då köpte vi hus. Ja, det piggde upp med en gång alltså. Man måste rycka upp sig. Och det är intressant när man flyttat till ett nytt område. Vi bor i Sundbyberg nu och då måste man kolla in sig. Okej, vad gäller här så va. Och dit vi har flyttat in då, det är ett typiskt medelklassområde. Så, ni vet medelklass idag. Det är lite jobbare som har kommit upp sig och lite advokater som har hört bort sig. Det är liksom. Och resten är lärare va. Det är så, medelklass. Och då måste man kolla in vad som gäller. Och i vårt område gäller bara en enda grej. Ha hund. Ha hund. Alltså alla har hundar. Och många har vallhundar, det fattar han gör. Ja, men de blir fan tokiga när de bor i stan. De vallar allt. De vallar där, cykelställ, tulpaner liksom. Allt som ser ut att kunna gå för mer på något jädra vis. Så antingen har de sådana. Eller också har de sådana här bauta, risen, schnauzer, dobermans. Ni vet sådana. Så står man ute och vid postlådan kanske pysslar med något. Då kommer folk förbi med sin hund och så pratar de. Och så ska hundarna hälsa. Just det, ni vet hur hundar hälsar. Så. Och gärna lite så där långt in så att man känner att jo då, så att det här är något Malena rekommenderar så. Och man står, och ni vet, man får lite stelt kroppsspråk så här va. Och det jävla med folk som har stor hundar, de har ju ingen pli på dem, eller hur? För de är rädda själva. Visst, de har hund för att den ska försvara dem så va.
Så de står där, men Pluto, Pluto. Så... Och man säger lite så här, kan du få bort hunden? Så här, men gud vad olydig han var idag. Då. Så här. Och man känner bara gnager lite grann på insidan här va. Ja, då funkar det ju inte längre. Då får man ju ta fram sockabiten. Ja, det är sådär det kan vara. Nej, men det är faktiskt, det är lärorikt det här när man flyttar in i ett nytt område. För en grej också som jag har lärt mig, det är det här att det finns något som heter grannsamverkan. Vet ni vad det är? Jag hade ingen aning om vad det var, men en kväll kommer min snyggaste granne och ringa på dem och säga, vill du vara med på lite grannsamverkan? Yes. Ja. Och då fattar han att det har blivit en fel. Nej, det är inte så alls. Vi ska skydda oss. Det är det du går ut på. Ja, jag är skyddet. Kom in. Det vart fel va? Det vart fel. Det var liksom inte den spiralen han tänkte på. Det var brottsspiralen han var ute efter. Så. Ja. Och jag slår på det här programmet Skytte i tvåan. Är någon som ser Skytte här inne? Ni från Skåne, ingen annan. Det är skönt. Det är inga andra som vill se, de fattar inte vad man säger liksom. För er som inte ser Skytte kan jag berätta lite hur det går till. Man får se Skytte komma in i studion, man får se en signatur så här. Sen ska Skytte tala om vad som ska hända i programmet. Så han säger, okej, ikväll har jag bjudit hit Mona Sahlin. Mona har skrivit en bok. Hon har startat ett bolag. Sen sätter de sig ner. De pratar om allt möjligt. Bla, bla, bla. Det går en halvtimme ungefär. Skytte ska summera. Så han säger, okej, Mona. Du har skrivit en bok. Du har startat ett bolag. Man tänker, fan, har det inte hänt någonting med hela programmet? Alltså. Sen går det ytterligare en halvtimme. De pratar om allt möjligt. Ett par sekunder kvar. Skytte ska summera. Så han säger, okej, Mona. Du har skrivit en bok. Du har startat ett bolag. Alltså hon skulle kunna säga vad som helst. Hon skulle kunna säga det var jag som sköt Palma. Hon skulle säga du har skrivit en bok. Jag är inne i en lite dålig period just nu. För min flickvän lämnade mig för 5 år sedan. Så jag har fullt sjå med att försöka komma igång med mitt liv igen. Och sådär. Jag försöker komma ut på helgerna. Så jag har gått med i en förening för glutenallergiker. Jag är inte själv allergisk, men jag behöver en hobby. Känner jag. Nej, men det är inte lätt att träffa tjejer. Det är inte det. Och jag menar, jag ställer ändå inga höga krav på skönhet eller intelligens eller motorik eller sådana grejer. Nej, så, mina kompisar, de går ut och försöker träffa fotomodeller och sådär. Så, jag är glad om jag hittar någon som kan gå själv. Jag är nere på väldigt grundläggande saker. För, nej. Nej, men det ordnar sig nog. För jag försöker... Man vet ju hur det är ute på krogen. Ena stunden så tänker man, nej, här är ingen som ens tar någon notis om mig. Men sen i nästa stund så kan man bli brutalt misshandlad av vakterna. Ja, och så tänker man, ja, jag har i alla fall träffat lite folk. Det är positivt tänkande. Jag försöker tänka positivt. Jag försöker börja varje morgon med att tänka... Jippie. För jag tror det är viktigt. Nej, för det är inget ont som inte har något gott med sig. Jag har ju varit tablettmissbrukare. Jag blev den av min flickvän stack. Och det höll på att sluta riktigt illa. För jag tog en överdos fluortabletter. Men där tänker jag positivt. Jag tänker, hej, jag överlevde. Och jag fick diarré som luktar mint. Alltså pappa har skaffat en dator precis. Och han är helt fast vid internet alltså. Han sitter och surfar på nätet hela dagen. Han bara så här, sitter med våtdräkt framför datorn. Och han kan liksom inte hålla sig när han inte sitter framför datorn. Då kan han springa runt i lägenhet och dubbelklicka på lampknapparna. Så här liksom. Helt jävla nätad alltså. Han springer och tömmer brevlådan var 5:e minut. Så här, och ska man kasta soporna hemma då frågar pappa först. David, är du säker på att du ska kasta soporna? Ja, nej, avbryt. Så. Han är helt körd alltså. Och när han själv slänger soporna då ångrar han sig ibland och hämtar in skit igen alltså.
Helt nätad alltså. Men alltså, datorn måste ju vara skapad av en kvinna alltså. Eller är inte datorerna jävligt kvinnliga? Jo, ja, men du håller med. Nej, men så liksom, de pratar ett språk som bara de själva förstår. Har man skaffat en dator måste man köpa massa nya, dyra grejer till den hela tiden liksom. Och gör man något litet fel så registreras det i minnet. Det kan plockas fram när man minst anar det alltså. Det är kvinnliga alltså. Finns dock en viktig skillnad. Man kan stänga av datorn. Jag har sådär dålig timing. För då tänkte jag att nu måste man vara bant och motionera om man slutar röka. Samma dag, Expressens löpsedel säger: sluta banta, du blir bara fet. Precis, där står jag och ser ut så här och tänker, vad gör jag nu? Det var liksom återvändsgränd vart man än såg på något sätt. Och samtidigt, jag håller med om det där resonemanget. För jag vet, man blir fet av att banta, eller hur? Ja, men det säger sig själv. Om du börjar dagen med en svart kopp kaffe och en rostad grapefrukt, då slutar dagen på en pizzeria före 5, eller hur? Det är logiskt. Någonting måste man ha i sig, det är bara så. Ja, och sen ratar jag mig också på alla de här dieterna. För så fort det är sådana recept, då är det alltid en bild bredvid på en tjej som står och metar midjan med ett måttband. Har ni tänkt på det? Och så säger hon så jävla bekymrad och säger, oh god. Så alltså, oh god. Och då har jag bara lust att skrika, ryck upp det för i helvete, ditt måttband går runt i alla fall. Va? Ja. Jag blir så aggressiv. Ja. Nej, men jag tänker, okej, jag skiter och bantar. Nu ska jag bara ägna mig åt det jag är bäst på. Jag ska hjälpa andra att gå upp i vikt. Det är ju min nisch, eller hur? Det är så självklart jag kom på det, va? Nej, men det, för Folkhälsoinstitutet är ju så bekymrade. För att svenska folket ökar ju långsamt i vikt nu. Där tänker jag gå in och snabba på det här lite grann. Nej, men jag är perfekt, va? Jag kan gå upp 15-20 kilo på ett år. Det är inget problem. Och det kan ni också om ni skärpar lite grann. Jag tänkte bara gå igenom. Jag har lagt upp en kursplan. Det är jättebra kurs. Och det är precis som en bantning man börjar på en måndag. Känner ni det? Ja, inte torsdag kväll. Nej, det gör man inte. Man börjar på måndag och så äter man. Det är frukost, det är 2 mellanmål, det är lunch och det är 3 mellanmål. Och så håller det på. Och sen 2:30 på natten går man upp. Då är det lasagne. Och det är en stor jädra portion. Det är 300 gram lasagne. Och man måste äta upp allt i hoppan. Annars får man gå och lägga sig igen. Lite strängt där. Det är bara att välja. Ja, det är så. Och sen får man inte äta brun mat och inte grön mat. Nej, men det är fibra och sånt. Det är skit, det är nyttigt. Så det går bort så, va? Man satsar på ljusmat. Vitt bröd, grädde, ister. Ja, ni fattar själv. Det är liksom. Och sen allt synligt fett skär man bort. Och sen äter man det sist så att det lägger sig som ett lock ovanpå. Det har faktiskt visat sig väldigt effektivt just vid bulimiker. För de vet vad som ligger överst. De har inte någon retur på det, va? Det är en jättebra grej. Faktiskt. Ja, just det. Du känner till sånt. Ja, men det är så. Och det här är väldigt effektivt. Fet på 40 dagar heter den här dieten. Och ifall ni går igenom hela 40-dagars kuren. Då får ni diploma, Göran Persson. Ja. Han älskar ökad tillväxt, det är liksom. En applåd för kvällens rätt och fel lista! Just det. Och vi är nya i Stockholm, vi är lantisar i Stockholm. Och kvällens rätt och fel lista handlar om hur raggar man tjejer i den här stan? Ja, vilka repliker är rätt, vilka är fel? En rätt replik kan vara: hej. Hej. Jag känner en kille som jobbar på ZTV. En rätt replik då. Fel replik är mer: hej, jag känner en kille som jobbar på posten. Fel replik. Ja, det finns en, många fina. En annan yrkesrelaterad replik är ju: tja, jag jobbar med reklam. Det är rätt. Fel är: tja, jag delar ut reklam. Funkar lite sämre. Ja. Det finns många sköna, det finns ju... Tja.
Jag känner vakterna på spybar. Spybar, ja. Fel då är... Tja, jag känner vakterna på Kumla. Funkar inte så bra. Inte samma. En annan skön replik som alltid funkar är... Tjena! Jag är såpaskadis. Fel då blir... Tja, jag är Johannes Brost. Men alltså, ska ni lyckas med den här dejten, då får ni inte slarva med motionen. Det hoppas jag att ni fattar. Ni kan inte bara ut och springa, eller hur, mitt i allt det här. Titt på djuren. Vilka djur ska man ha som förebild? Jag är inte om i naturen, eller hur? Har ni sett en fet fjäril? Nej, det finns inte. De är ute och rör på sig hela tiden. Däremot finns det ingen nu levande varelse som har sett en smal labrador. Och det beror på att labradorerna gör allting rätt. De rör sig bara mot sin vilja, och måste de ut och gå så försöker de att äta samtidigt. Så att det är liksom fimpar, apelsinskal, krossat glas, de dammsugar gatan. Det kan vara kalorier, det är som att släpa en sten efter sig så. En allt tyngre sten, ska jag väl säga dessutom. Precis. Så att gör som labradoren, bo på nedre botten, åk taxi, ta en promenad, men bara till korvkiosken. Just det. Nej, men det, jag menar, jag vill inte klank ner på er som sköter. Jag vet att många av er vill er så här, eller hur? Ni törs inte. Nej, ni tror att ni ska bli sjuk och dö. Men det där är nonsens. Det här kom ny forskning nu. Jag läste bara häromdagen. Det här är nog första gången ni får höra det här. Det är nämligen så att alla ska dö. Ja, visst, det är helt nytt. Och det här gäller hela EU. De har kommit nu, va? Så att alla ska dö. Så att de här som springer maraton och äter kruska, de ska också dö. Men de vet inte om det. Tänk vad förvånade de kommer att bli. Säg ingenting, de blir ledsna. Men en dag står liemannen i motionsspåret. Nu ska vi springa en sista mara tillsammans. Ha, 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 ha. Så, säg inget. Nej, men som sagt, jag vill inte klang på er som sköter. Men tänk efter lite vad ni gör. Alltså, ni kanske lever lite längre, men de där sista 10 åren, de är inte kul. Har ni varit på ett ålderdomshem? Där sitter de som var tränare på 30-talet. Och de ångrar sig. Jag skulle inte ha tränat, du vet så. Och många vet inte ens vad de håller på med. Ni vet vad jag menar. Min farmor var så de sista åren så här... Barbro, är det här kalops? Nej, farmor, det är begonior. Jag tackar så mycket för mig och adjö. Tack.